Har du tänkt på hur Sverige skulle se ut utan föreningar och klubbar? Utan drömmarna, gemenskapen och eldsjälarna? Det har vi. Det är därför vi fortsätter att ge hela överskottet till Sveriges föreningar. Varje gång du köper en bingolott eller en Sverigelott. Bara under 2018 delade vi ut 177 miljoner. Det är det som skiljer oss från andra spelbolag.